Ja, roligt att det är så mycket folk här. Och det är då release för Arke som vi har kommit med ett nytt nummer som ni vet. Och min tanke i all enkelhet är att jag skulle vilja i samband med att Julia föreslog att vi skulle ha en releasefest. Vi har aldrig haft någon releasefest för tidigare. En form av modernitet som introduceras av en ung kvinna. Och det sa vi ja till. Och då blev det som det blev. Och nu är det en releasefest tack vare Julia. Varsågod, att det här är Julia. Utan Julia, ingen releasefest. Och då tänkte jag mycket utan att ha några speciella planer. Att jag ville tala med några personer som har jobbat med Arke mycket och länge och haft betydelse för dem och ställa dem någon fråga och höra lite grann vad de tänker. Och det ser lite olika ut och jag kommer kort säga någonting om dem. Och låt mig börja då kanske med, så går vi åt det hållet där, vi börjar med Johan Linton. Och Johan Linton är ju en person som varit helt avgörande för Arke. Han har varit bildredaktör, författare, har haft ansvar för numrets slutgiltiga utformning och har varit helt oumbärlig för verksamheten och har med stor grad av estetisk förmåga utformat Arke och är en mycket central person. Och då ställer jag en fråga till dig, Johan. Vad har Arke betytt för dig och hur värderar du det arbetet som du har gjort där? Johan har ju, som ni säkerligen känner till, många andra egenskaper. Han är ju forskare, arkitekturforskare, arkitekturens historia och teori. Och han är konstnär, designer, civilingenjör och verksam numera som universitetslärare på Chalmers. Han har varit verksam i Luleå bland annat. Och är ju Sveriges ledande expert på Le Corbusier, den schweiziske arkitekten. Och då ställer jag frågan till dig, Johan. Vad tänker du om ditt arbete och vad det betytt för dig att arbeta med Arke? Tack för den frågan. Och väldigt roligt att se så många här. Därför att när vi gör den här tidskriften Arke så är vi har varit lite olika personer, men det första numret, då hette det Psykoanalytisk tidskrift, kom ut i mars 2002. Så det är ganska länge sedan. Och då var vi första numret som... Ja, det är olika personer som skriver och översätter, men när det gäller bara att sätta ihop den här, göra den här produkten av det inlämnade materialet, så har vi två personer i princip första gången. Och det är väldigt, väldigt sällan som jag som håller på med det ser så här många personer som har någon form av intresse för Arke. Så det känns roligt och speciellt. Det är så att den frågan som du ställer där, Per Magnus, jag hinner egentligen aldrig tänka över den, utan jag vet inte hur det går till, men man integrerar någonting i sitt liv och så ska man göra det, så utan att man har bestämt på något sätt. Det var ju så när Arke började att jag fick frågan om jag ville vara med och skriva om arkitektur samt, och då hade jag redan gjort en del publikationer, och så sa jag till det, och jag har liksom aldrig, sen har jag bara gjort det hela tiden. Jag kommer ihåg ett samtal som du och jag hade tillsammans med filosofen Sven Olof Wallenstein. Och vi pratade med honom. Han har ju arbetat också med en rad tidskrifter. Och så berättade han att han i sitt liv, plötsligt var det något som kändes konstigt, liksom det kändes annorlunda. Och då kom han på, jag har ju ingen tidskrift. Det var liksom i perioden precis innan han grundade Site och hade väl avslutat då arbetet med tidskriften som hette Material.
Så jag gör Arke och liksom den här slutarbetet, och det är klart att det betyder någonting för mig, att det betyder säkert jättemycket för mig. Men jag har gjort Arke hela mitt vuxna liv, så jag liksom har svårt att tänka på något annat sätt kring vad det betyder. Det är klart att det betyder någonting, men jag liksom, ja. Det låter väl utmärkt bra som svar. Det är som det mest naturliga i världen, att alltid vara Marke. Ja. Det är min målsättning att så ska det vara. Så att jag är glad över ditt svar. Vi återkommer till dig, Johan. Jag vänder mig nu till Mats. Mats Leffler är ju en person som har haft också en väldig betydelse för Arke på många olika sätt. Översättare av dignitet och läsare av texter sedan lång tid och med stort allvar, och har varit drivande kring publiceringen av en rad olika viktiga texter som Mats har kommenterat och Mats har översatt. För övrigt är Mats också, precis som vi andra i Arke, har andra sysselsättningar, i psykolog och psykoterapeut och chef. Vad tänker du om, på vilket sätt har arbetet med Arke format dig? På vilket sätt har det påverkat dig, och vilken betydelse tänker du att Arke-arbetet har? Ja, när Johan svarade så fick jag börja tänka efter. Det har nog för mig varit lite olika faser så där. Från början någon form av önskan att kvalificera sig och vara med i det sammanhanget och få publicera sig. Jag hade inte publicerat mig innan dess. Och sedan bildningsarbete skulle jag säga. Jag har ju på något vis följt den här tidskriftens utveckling också. Den har liksom på något vis alltså min egen utveckling har följt det där namnbytet, skulle man kunna säga. Vi började ju som psykoanalytisk tidskrift, och jag är psykolog, och var då när vi började väldigt mycket i en fas av att bilda mig inom psykoanalysen, och vi sysslade ju mycket. Jag har ju framförallt har jag översatt i Arke mycket fransk psykoanalys och en del andra från en del från tyska också, men det har ändå varit det, att närma mig Lacan och förstå sådant som jag inte förstod, och det höll vi ju på med länge, och det var för mig otroligt utvecklande, språkligt utvecklande. Jag började ju som en, kan man säga, väldigt självgod översättare, och lärde mig gradvis att ta emot kritik, och idag känner jag mig fri att ta emot kritik, och det uppfattar jag som en personlig utveckling som jag är väldigt glad över. Och som jag tror många i Arke har genomgått faktiskt, att det blir ett sätt att läsa och arbeta med ganska personliga frågeställningar på ett sätt, och att inte bara vara ensam om dem utan att dela dem med andra personer. Och sen bytte vi ju namn till Arke, och det blev ju på något vis, det var ju ett sätt för oss också att vidga tidskriften från... Även om vi sysslade med en hel del annat redan innan dess, så var det ändå en markering. Det var Arke och Arche och liksom ett band till arkeologin, eller vad säger jag, arkitekturen förstås, och också, men också ett band till historien på ett ännu tydligare sätt. Arche betyder ju ursprung eller rot eller något, massa olika saker, ryggrad. Så det har det också varit för mig, att jag tänker mycket att psykoanalysen har ett så fruktbart förhållande till andra humanistiska discipliner, och att liksom befinna sig i det, att syssla med litteratur och konst och arkitektur, som ju har varit helt nya
fält för mig att få bilda mig inom det och sådär. Och så småningom också kanske i förhållande till samtiden, att vi lever ju en samtid där det som man kallar för psykologi, uppfattar jag, blir kanske snävare, drar mer i en medicinsk riktning. Och jag tycker ju att ska man syssla med psykologi så vill man ju syssla med psykologins förhållande till litteratur och filosofi. Och det är ju arken plats för, kan man säga, i verkligen i hög grad. Och det tänker jag, på det sättet är det viktigt för mig att arken finns. Och idag kan man säga så är det också en naturlig del av mitt liv. Jag tänker också på den kontinuerligt hela mitt vardagsliv, så att säga, och tycker att det är, har liksom idéer, och tycker att det är roligt om vi kan tänka på vad den här kanske vi kan ha med, och den här frågan kanske vi ska prata om och så. Och då är det arke liksom väldigt privilegierad plats på det sättet att det går fort. Har man en idé så kan man prata med några personer om den idén, och då blir den väldigt ofta omsatt. Och det är också, tycker jag, väldigt roligt att det finns någon form av ändå förhållande till ja, men dels till samtiden och dels till det egna tänkandet. Ja. Bra, jättebra. Jag tänkte nämna en sak som när Mats pratade. Mats har ju, som han berättade, översatt och kommenterat texter väldigt mycket. En annan person som inte är med på scen är Håkan Liljeland. Alla kan inte vara med här, det blir för trångt. Men Håkan Liljeland som är här längst bak, där ser jag honom, är en person som har haft mycket stor betydelse för Arke och gjort en uppsamling eminenta översättningar. Inte minst har han översatt Philippe Solers och flera andra texter, och det har varit väldigt viktigt. Och han är på inget sätt glömd, utan är närvarande i rummet här på alla sätt och vis och genom dessa ord som han nu säger. Ja, nu vänder jag mig till en person, nämligen Claes Kaldenby, som ju inte är med i redaktionen i Arke. Men jag har i mitt lilla fantasmatiska liv nästan betraktat honom som medlem i redaktionen utan att han har vetat om det. Och han har ju tryckt ett antal mycket viktiga texter, och där han har fått breda ut sig och tala om arkitekturen på det sätt han har velat. Så då blir också min fråga till dig, Claes. Hur ser du på ditt arbete inom ramen för Arke? Jag kollade faktiskt hur länge jag har varit med här. Det var som talet 18 spökar här på något sätt. Så det är 18 år sedan jag skrev min första artikel i Arke, eller i psykoanalytisk tidskrift då. Och den som står i senaste numret är min 18:e artikel, eller möjligen 17:e eller 19:e, beroende på hur man räknar. Och dessutom innehåller den ett resonemang om att det måste finnas minst 18 anledningar till varje designbeslut. Jag vet inte vad man ska kalla sånt, men det är en lakaniansk tolkning. Okej. Ja. Jag kom ju till det här skrivandet från en annan skrivarbakgrund. Jag har i 47 år, inte delbart med 18, nej, varit en i redaktionen för tidskriften Arkitektur, som alltså är, kan man säga, den tidskrift som dokumenterar och kritiskt granskar svensk arkitektur sedan 1901, och var väl en del av professionaliseringen av arkitektyrket, att man skaffar sig en egen tidskrift, så att säga. Och sen har jag skrivit, eller hade jag skrivit framförallt då, rätt mycket i dagspress också, även i tidskrifter och så. Och jag var ju alltid van vid att skriva mot ett väldigt bestämt och ofta ganska litet omfång, så att säga. Och det blev en sport det där, att skulle det vara 3500 tecken så skulle det inte vara 3600 eller 3400, utan på sin höjd 3520 eller 3480 eller någonting sånt liksom. Och så vet jag att den första texten jag skulle skriva, så frågade jag dig, Per Magnus, hur långt ska det vara? Och då sa du, skriv så långt du vill.
Och till att börja med kändes det lite konstigt så där på något sätt, men jag har valt mig vid att jag faktiskt gillar det, och det här längre formatet som det inte finns något utrymme för någon annanstans i arkitekturpressen, så vidare man inte ger ut böcker, vilket jag i och för sig också har gjort, men så är det något som jag tycker väldigt bra om faktiskt, att att få fördjupa mig i det här. Och sen har det ju blivit olika teman som jag har undersökt, och någonting som jag tänkte på mycket när jag möter en läsekrets här, det var ju att arkitekter är generellt sett inte särskilt mycket läsande personer. De är ganska praktiska och förankrad i en slags materiell kultur i flera betydelser liksom, men snarare en textbaserad kultur, och jag har också allt mer kommit att intressera mig för de arkitekter som inte har lämnat efter sig några texter, för jag tror de är väldigt viktiga och lätt bortglömda liksom i den ganska textfixerade humanistiska eller konsthistoriska forskningstraditionen. Det har också förundrat mig för övrigt genom åren så här, att när jag håller på med svensk tidigare 1900-talsarkitektur så har jag ju också läst det som skrevs i dagspressen om de här nya byggnaderna, och det är verkligen en annan värld om man går tillbaka till 1930-talet och ser hur vanliga journalister skrev om arkitektur på ett väldigt insiktsfullt och kunnigt sätt, som vi tyvärr inte har någon motsvarighet till idag, skulle jag säga, någonstans vare sig i tidningarna eller hos politiken. Och det tycks ha funnits åtminstone i viss mån på sina håll genom 1900-talet. Så att säga. Jag vet att jag sa till arkitekter som jag träffade ibland att vet du att en av Sveriges arkitekturtidskrifter heter Psykoanalytisk tidskrift. Det var liksom bara för att provocera lite grann, så jag tänkte det, så underligt kan det väl ändå inte vara liksom, men det kunde det faktiskt, och det har varit en möjlighet att skriva om arkitektur, och jag är väldigt nyfiken på, är det någon som läser de här texterna om arkitektur egentligen? Är de intressanta för er som humanister så att säga, om man nu ska betecknar som det. Så ni får gärna komma och tala om för mig vad ni skulle förvänta er av en text om arkitektur så att säga. Vi kan ta det efteråt, vi behöver inte ta det nu, men det skulle vara intressant att veta vad det är för några jag skriver för och hur det landar liksom, de här texterna egentligen. Jag tänkte på den senaste texten jag skrev som heter Det dubbla imperativet i det här numret nu. Vilket då i arkitektvärlden inte betyder detsamma som i språkvetarvärlden så att säga, vilket jag också diskuterade då. Inför den så hade vi några samtal, Per Magnus, som var viktiga för som inspel. Du var intresserad av min förföreträdare Elias Cornell som professor i arkitekturens teori och historia på Chalmers, och vad han var för person, och en bok du hade hittat av honom där han diskuterade det här med bland annat att arkitektur är estetisk organisation av praktisk verklighet, vilket är en formulering som väldigt många arkitekter nog har fått med sig. Åtminstone de som har läst på Chalmers då. Och som är på sätt och vis temat för det jag skriver om i den senaste artikeln. Så överhuvudtaget är, tycker jag, den sortens input väldigt intressant att få. Och det är inte säkert att det blir precis det som efterfrågas, men det blir kanske någonting annat, och det känns som någonting annat än att skriva ut i det tomma på något sätt, så att jag är väldigt angelägen om att få respons på det jag skriver så att säga, vilket man får ganska sällan egentligen. Då vet ni om, rikta er till Claes och berätta vad ni tänker. Jag själv kan säga att det har varit väldigt bildande och mycket stimulerande att ta del av ditt arbete och ditt mycket skönskrivande sätt att skriva på.
Jag tänkte också passa på att säga till en annan person som inte är med på scen som också har betytt mycket för Arke mer och mer. Och det är Ola Sigurdsson som har översatt kvalificerad filosofisk litteratur. Har bidragit med att det teologiska inslaget har ökat och har själv skrivit väsentliga texter. Det har varit ett väldigt värdefullt inslag och min förhoppning är att herr Sigurdsson fortsätter att arbeta med Arke. Där har vi Ola och som är universitetslärare, forskare och teolog och mycket kunnig i dessa ämnen. Och nu övergår jag till Mikaela Blomqvist som har varit med i redaktionen några år. Och som ju de flesta av er som läser dagstidningar och tidskrifter känner väl till. Är ju prisbelönt kritiker och framstående litteraturvetare och har publicerat ett antal essäer i Arke och har varit en person som har stimulerat aspekter av litteraturhistorien som inte var närvarande på samma sätt i Arke tidigare. Så jag undrar, Mikaela, vad tänker du om ditt arbete i Arke? Jo, men jag tänker nog framförallt på två saker. Och det ena är att jag skriver ju så otroligt mycket och jag skriver otroligt mycket för pengar framförallt. Och det har jag gjort sedan jag var 21 år gammal. Att det på något sätt har blivit viktigt med Arke för att det är en plats där jag inte skriver för pengar. Det är ju något när man gör något för pengar, även om det är det man tycker om att göra och det man vill göra och det som intresserar en mest, så förtar det ju något av nöjet. Och man kan alltid lura sig själv att ja, men den här texten blev inte så bra, men jag får skicka in den ändå för jag måste ju ha mina pengar. Att skriva i ett sammanhang där jag är fri från den tankestrukturen upplever jag har varit bra för mig. Och också, som Claes sa, att skriva utan teckenbegränsning. Sen tänkte jag också på att, utan att avslöja för mycket om mig själv, att det på något sätt känns ovanligt för mig att stöta på ett sammanhang som jag faktiskt vill ingå i. Och att det då har varit väldigt värdefullt att få göra det och väldigt lustfyllt så. Det är ju ett jättefint svar och en fantastisk komplimang till Arke och också en uppfattning, en verklighetsuppfattning som är korrekt. Det vill säga vi vill väldigt gärna att du ska vara med och du är på alla sätt välkommen i det arbetet som uppskattas av alla normala människor som kan läsa. Så är det. Nu hoppar vi över Ulf av därför att han själv ville det. Han vill avsluta detta idag och jag kommer att lyssna till honom. Han ska dels läsa en avslutande dikt. Jag ska ställa en fråga till Ulf och därefter avslutar Ulf med en dikt. Nu går vi till Lydia. Lydia Sandgren som det är väldigt svårt att inte känna till om man är en läsande person. Och Lydia har skrivit artikel i Arke och ska skriva ytterligare artiklar i Arke och har också känt på något sätt så som varande redaktionsmedlem utan att riktigt vara det. Och vad tänker en författare som Lydia om arbetet i Arke? Jag tänker också för mig har det varit betydelsefullt att skriva för Arke för att
jag betraktar det som en del av den långa och ganska svåra processen att lära sig skriva. Jag har ju skrivit en roman, och när man skriver roman får man göra hur man vill. Man får hitta på. Man behöver inte förhålla sig till fakta. Man kan hitta på författare som inte existerat om man inte hittar någon som passar den syften riktigt. Och det finns i romanförfattandet en väldig frihet som är underbar att befinna sig i. Men det har inte känts tillräckligt för mig. Jag har också velat göra någon typ av intellektuellt utbildningsarbete eller bildningsarbete. Och där har de texterna som jag har skrivit för Arke och som jag nu håller på med varit som en konstant underström i mina tankar de senaste åren. Och det utmärks av att när jag tänker nu ska jag skriva en text för Arke, då måste jag verkligen, verkligen anstränga mig. Och så tar det ofta flera år från att jag får en idé och så håller jag på och läser och grejer och skriver. Och till sist, och så är det precis som Claes beskrev, så frågar man hur lång ska den vara? Och så säger Per Magnus, skriv så långt du vill. Och så måste man inom sig då finna en form, en begränsning, en avgränsning och en struktur för texten som gör den möjlig att både skriva och läsa. Och jag tycker att jag har lärt mig, jag har skrivit två artiklar, två längre texter, en om Åke Göransson och en om Anais Nin. Nu håller jag på med en som handlar, jag har inte riktigt kommit på någon bra titel än, men den ska handla om att skriva i förhållande till institutioner eller utanför institutioner. Och jag tycker att jag har lärt mig så otroligt mycket av det. Och det är liksom inte, det är inte någonting jag har kunnat på förhand, utan själva skrivarbetet har varit läromomentet. Och jag kan inte riktigt komma på någon motsvarande erfarenhet. Jag har också skrivit lite i tidskrifter och dagspress och sådär. Och det är klart att jag vill skriva bra texter och anstränga mig. Men det är någonting med de här arbetena för Arke som ju lämnar ett stort utrymme för en fördjupad tanke. Och att faktiskt behöva fullfölja någon idé man har, även om den kanske är lite storhetsvansinnig eller liksom allt för omfattande. Jag har den läggningen att det blir nästan alltid för stort, och sen hittar jag på något och så vill jag jättegärna göra det, och sen så är det ett jättearbete och rodd i hamn. Så är det varje gång. Jag förstår aldrig varför jag inte kan lära mig. Och att ha kunnat göra detta inom Arkes tydliga ram, det har varit jättebetydelsefullt för mig. Och just det här ansträngningsmomentet, att nu behöver jag verkligen, verkligen, jag kan inte ha fel, fakta måste stämma, meningarna måste vara bra liksom, det kan inte vara något slarv. Det tycker jag är väldigt närvarande och sätter stort värde på. Bra. Jag tänkte säga något innan jag ställer en fråga till Ulf. Arke är också, som Mikaela lyfter fram och som alla egentligen har gjort, det är ju ett försök att skapa ett sammanhang. Mitt syfte har varit att försöka få någon form av miljö där människor kan arbeta tillsammans, läsa, tänka, skriva och bli respekterade utifrån sin specificitet, sin kunskap. Och i det arbetet så finns det ju väldigt många människor som ingår. Arkes redaktion är relativt stor. Och här finns också personer närvarande idag, till exempel som Johan Stålberg och David Arvidsson och Annika Stibe, som deltar i en helhet. Och Johan Stålbergs noggrannhet
med avseende på språklig stil har varit avgörande på många sätt för att Arke ska få den kvalitet som den faktiskt har, trots att det är part i målet. Jag minns ett yttrande som den noggranna läsaren och skribenten Mikaela Blomqvist gjorde kring den intervjun jag gjorde med Maxim, den svensk-ryske författaren, och hon sa att det fanns inte ett enda korrfel, och det är en jättelång intervju, och det var inte bara eller tack vare Maxim och mig, utan det var också tack vare det kollektiva arbetet som Arke möjliggör och där Johan Stålberg har haft en stor betydelse. Nu Ulf, jag föredrar att kalla dig Ulf. Ja, tacksam för det. Ja, det är, även om Ulf är känd som Ukon. Vad tänker du som har möjlighet att trycka dina poem och dina texter i rad olika sammanhang, som kanske flera av oss har, men som jag tänker på i förhållande till dig. Vad tänker du om att trycka texter och dikter i Arke? Vad betyder det? Vad har det betytt för dig? Alltså jag vet när Arke startade, då var jag redan medlem i två tidskriftsredaktioner, både Glänta och OEI, på den tiden fortfarande, men på den tiden extremt heta OEI också. Och så skulle det startas psykoanalytisk tidskrift här i Göteborg, och det är ju rent vanvett, det säger sig självt, vara med i tre tidskriftsredaktioner. Men alltså, det gick liksom inte att tacka nej till det, så jag tänkte jag gör det också, så får vi se hur det går. Om man har liksom ambitionen att få grejer gjorda, så är det ju att föredra att, så att säga, placera sig i sammanhang där saker och ting blir gjorda. Det kan ju gå till på väldigt många olika sätt. En del författare eller poeter eller andra, alltså, kan ju verkligen sitta på sina rum, så att säga, i flera år och hitta på grejer och komma på saker, lite grann som Lydia nämnde också. Jag tänker mig att det sättet är att skriva inifrån och ut. Man hittar på grejer och så blir det något på papper. Jag har liksom aldrig riktigt fungerat så bra på det sättet, utan jag tänker mig att jag skriver utifrån och in. Att till exempel i det kan ju vara såklart patienter jag träffar som säger någonting som är intressant på något sätt, och så får man en idé, eller grejer man läser, eller saker som bara händer i verkligheten, men också givetvis då en tidskriftsredaktion. Alltså det är någonting som händer när man försöker prata om ett nummer, eller någon kommer med en idé, och så får man helt enkelt en slags idé på en annan idé ibland. Som då ibland går att göra någonting med, andra gånger inte. Så är det med den saken. Tack så mycket. Ja, jag känner mig ganska nöjd med detta. Jag tycker att var och en har uttryckt någonting, och jag föreslår egentligen att vi som sitter här går ner och lämnar scenen till Ulf. Och så avslutas det här evenemanget med att Ulf läser de dikter han vill läsa. Och så hoppas jag att ni fortsätter att ta del av Arkes aktiviteter. Vi har inte gett upp. Vi fortsätter. Och om det blir så här fler gånger, tack vare Julia, så blir det mer såna här releasefester, kanske till jul nästa gång, då vi kan se om tomten vill vara med oss en gång till. Tack för att ni kom, och det var väldigt roligt att det var så många som kom hit och så. Som de brukar säga, Arke finns ju där nere till förmånliga villkor, om jag uttrycker mig så. Bra, tack så mycket. Ja, jag tänkte läsa
tre dikter tror jag. När man läggs in på ett ålderdomshem eller en demensboende eller liknande, då brukar man bli ombedd nu för tiden att skriva en slags lista på vem man är och hur man vill bli omhändertagen så att personalen kan sköta om en på ett bra sätt. Så jag har här förfärdigat min egen lista på hur jag, om förmodligen inte så många år, vill bli omhändertagen. Dikten heter då Min förmåga att ta emot omsorg. Mina intressen är böcker. Jag är inte allergisk och klappar gärna hundar, katter och kaniner. Ta inte på mig en blöja på dagen. Jag kan kissa själv. Jag tycker om att duscha på helgen och klä mig fint. Jag vill lukta gott ur munnen och vara välrakad. Saker jag gillar. God mat och bra musik. Andra saker jag gillar. Dillchips och godis. Brittisk lakritskonfekt. Geléhallon. Saker jag är rädd för. Att bli begravd levande. Andra saker jag är rädd för. Stora råttor. Glömma bort mina barn. Kamma mitt hår och sätt på mig tryckavlastande strumpor varje morgon. Låt radion P1 eller P2 vara på. Inte Mix Megapol. Jag vill gärna ha en öl före middagen. Stark öl och en cigarett efteråt. Om jag ropar efter Helena så var det min fru. Jag hör dåligt, så artikulera tydligt och titta på mig när du pratar. Tala med mig lugnt och snällt om jag blir arg. Saker jag inte gillar. Krig. Närmast anhörig. Vet ej. Saker som gör mig glad. Mamma. Aktiviteter jag vill vara med på. Allsång, blomvattning, dans, handgympa, högläsning, korsord, promenad, träning med boll och ballong. Aktiviteter jag inte vill vara med på. Inga. På natten, jag föredrar att sova på vänster sida. På dagen, sätt mig gärna så att jag kan titta ut genom fönstret. Jag tycker om utsikten. Dikt nummer två här, den var några av mina bästa dikter har jag ändå publicerat i Arke, vill jag hävda. Och den här dikten var skriven för det nummer när Sven-Erik Lidman fyllde 80 år. Och den hette då, det är en slags gratulationsdikt får man säga, och den heter då Kapitalismens diskurs. Är det bara jag som känner att någonting saknas? Är det ingen annan än jag som ska diska? Varför är det bara jag som får åka hiss? Nej, nu orkar jag inte vara ledsen längre när alla dör. Nu orkar jag inte tala sanning hela tiden. Nej, nu orkar jag inte oroa mig längre. Nej, jag kan helt enkelt inte bjuda hela världen på min födelsedag. Alla får helt enkelt inte plats. Jag kan ju inte trösta vartenda barn som har skrapat knät. Jag ber om ursäkt för att jag inte vill dö av svält. Nej, nu orkar jag inte vara så där överdrivet mänsklig. Hur skulle jag kunna rädda alla människor som håller på att drunkna? Hur skulle jag kunna hinna med det? Det är väl ändå inte bara jag som röstar. Det är väl inte bara jag som har dricksvatten i kranen. Det är väl inte bara jag som har diskmaskin och fungerande toalett. Hur skulle jag kunna prata ett
ett språk som jag inte pratar? Hur skulle jag kunna lära mig någonting jag inte förstår? Hur skulle jag kunna börja gilla någonting jag inte gillar? Hur dansar man om man inte kan stegen? Jag är ledsen, men jag avböjer ditt erbjudande om att du, förlåt, om att jag ska ge dig mina pengar. Jag är ledsen, men jag avböjer ditt erbjudande om att du ska ge mig 10 miljoner. Ursäkta, men den här stolen är upptagen. Va? Är det bara jag kvar som betalar skatt? Va? Är det ingen annan än jag som ska hålla tal på det här bröllopet? Vadå? Det finns väl ingen lag om att jag måste ha en åsikt om allting? Tyvärr, jag har slutat använda pengar. Tyvärr, jag har bara ett paraply. Okej, en dikt till. I den här diktsamlingen som heter Jag är ingen mördare så har jag utgått i några dikter från den sajt som heter Trustpilot. Alltså där man kan ja, ni vet, ge omdömen om hotell och restauranger och så vidare. Fast jag har bytt ut objekten för vad man ger omdömen om. Så det finns till exempel då omdömen om Dödshjälp AB. Det finns också en dikt som är omdömen om Asien. Som är väldigt roligt eftersom Asien liksom är för stort, ni fattar. För att ge omdömen om. Det är någon som klagar på en överfylld papperskorg till exempel. Poetisk fullträff där faktiskt. Hur som helst, nu har jag skrivit en ny dikt. Som också är det här om omdömen, och det är då omdömen om Sveriges regering. Och det roliga, man ska ju inte säga vad som är roligt i en dikt, men det kan jag göra ändå. Det roliga med den här dikten, det är då att det är liksom inte omdömen om regeringen, utan det är omdömen från de som sitter i regeringen om att sitta i regeringen. Okej, ni fattar. Att gå med i regeringen var det absolut roligaste jag gjort. Jag fick många nya kompisar och en massa minnen som jag sent kommer att glömma. Trist med en högljudd ventil som surrade upp i taket på regeringskansliet. Luktade matos i korridorerna. Gillade inte alls att dörren till badrummet är genomskinlig. Saknade skohorn. Skulle jag få chansen att göra om allt hade jag inte tvekat en sekund. Alla diskussioner och möten har gett intryck och inspiration. Det bästa med att vara med i regeringen, det är att man får bestämma. Jag kände att min röst verkligen blev hörd. Jag rekommenderar alla att gå med i regeringen. Det var första gången jag testade på att vara utrikesminister. Gillade miljön. Lugn och trevlig atmosfär. Ganska enkelt jobb. Tack! Hela regeringsperioden var en upplevelse. Alla som jobbar där har egna erfarenheter av vinprovning. De vet vad de pratar om och förstår hur det är. Den här är roligast faktiskt. Konstigt att det inte går att få frukost innan 07.00 när man är med i regeringen. En macka eller en banan hade väl gått att ordna i alla fall. Regeringens klimatpolitik anbefalles. Framförallt den inomhus. Luftkonditioneringen är utmärkt och alltid schysst feedback och wow-upplevelse när jag pratar värmeväxling med talmannen och bra uppföljning och tweaks för varje nytt steg i utvecklingen. Regeringen hjälper mig att brinna för miljöfrågor. Jag har problem med mina fötter och provat olika sulor i skorna. Jag har nu testat regeringens inlägg i 3 dagar, men ännu bara känt en liten förbättring på höger fot. Det är lite Göteborgsvits i den här dikten, men ja, vi är ju ändå, ja. Än så länge ganska nöjd eftersom det ändå åtminstone inte blivit sämre. Regeringen håller inte sina löften.
Jag skulle få ett stort rum men fick ett litet. Matsalen bullrig, svårt för oss med hörapparat. Fördelningen av dryck funkar inte. Det vore bättre med varsin liten vinflaska. Det finns inte en enda krok för handdukar i hela Rosenbad. Vilken miss! Jag ska sprida så mycket skit jag kan om det här bedrägeriet. Urusel kommunikation. Har varit guldmedlem i 3 år men släpper det nu. Jag ska skänka min ministerpost till någon uteliggare i Karlskrona så kommer det till någon nytta i alla fall. Jag kommer aldrig att gå med i regeringen igen. De är skummisar. De jobbar inte utan sitter bara och ringer Klarna hela tiden. Håll er undan. 4 riktigt tuffa år men jag ångrar inte en endaste sekund av det. Så, det var allt. Tack för mig.